Eller mottagarsidan har med politik att göra.
men själva detta insisterande på att befinna sig bortom världen och i sin bedömning var fri både från sin egen subjektivitet, sin kropp och plats i världen och sina egna politiska åsikter så vidare, och även fri från konsekvenserna av sitt val. Det är sättet valet kommer att tolkas på. Just detta insisterande är politiskt, i synnerhet när man ger priset till en så problematisk författare som Handke. Om jag ska tillåta mig en satirisk bild, är det som att parkera pansarvagnar framför en regeringsbyggnad och insistera på att det bara handlar om estetik. Det mest politiska i den situationen skulle vara just insisterandet på att det hela enbart handlade om ren form. Det här är inte en politisk text. Det är klart att det vore skönt för Nobelkommittén och Svenska Akademin om vi alla vore kommissarier i en 1900-tals dystopi som kom för att elda upp böcker, för att vi inte förstår banaliteten som man bygger hela sin text på. Att även elaka människor kan skriva fantastiska böcker. Men det är inte så enkelt. Det är därför Srebrenitsas mödrar protesterar. Det är därför Pen beklagar valet. Thank you.